Hej! Hej! Hej, välkomna! Vad heter du? Wojciech Pawełczyk. Jag vet att det kanske är ganska lite svårt att uttala, men jag kommer från Polen. Ja, ja, just det. Bra. Vad gör ni här? Alltså, vi är Kyrkoet folkhögskola, en skola som ligger i Årjäng. Det tar ungefär 2 timmar att åka härifrån till Karlstad, eller 1 timme och en halv, det beror på. Och vi representerar skolan helt enkelt. Vi målar ansikten också, som man kan se kanske när man tittar på dig eller på dina kompisar. Ja. Vi är här för att liksom främja skolan och representera den lite. Är det första gången som ni kommer hit på en bokmässa? Ja, alltså så vitt jag vet är det första gången som skolan är här på bokmässan. Ja. Ska ni fortsätta vidare eller det här är bara den här gången? Okej, förhoppningsvis. Ja, det ska vi, tror jag. Vi försöker engagera oss i olika evenemang och så vidare, så jag hoppas det. Alltså, ni är jätteduktiga och det går. Ja, ni ser att de målade mitt ansikte och ja. Tack. Okej, tack så mycket. Det är egentligen så att vår skola har olika kurser. Jag går en allmän kurs, men det finns väldigt många som har med konst att göra. Det finns till exempel målerilinje, bild och form, så väldigt många olika. Och de är väldigt, väldigt begåvade. Verkligen. Tack. Tack så mycket. Hej då.